Den föregående kyrkan i Ingatorp, eller snarare den förföra kyrkan byggdes 1755 av byggmästare Peter Frimodig från Linköping men förmodligen handlade det om en större ombyggnad av en kyrka som var byggd redan mot slutet av medeltiden. Redan 1834 byggdes en ny kyrka i nyklassicistisk stil med långhus och ett smalare halvrunt kor bredvid den gamla, som revs 1838. Man behöll dock den gamla kyrkans torn, men kyrkan skulle inte komma att bestå speciellt länge. Klockan åtta om kvällen alla helgonadagen 1911 slog blixten ner i kyrktornet, som rasade efter en timme. En hel del av inredningen hade man dock hunnit rädda, men kyrklocken hade fallit ner och smält. Kyrkans murar och den del av tornet som bestod av sten stod dock kvar och man planerade omgående för en återuppbyggnad. Som arkitekt anlitades Fredrik Falkenberg, och han lät skapa en kyrka som anses vara en av landets främsta exempel på jugendstilen, en kyrka som kunde återinvigas 1914. Här återfinns en mängd element som karaktäriserar den nordiska stilen som till exempel skulpterade djurhuvuden och ornament, främst i rött och blått. Arkitekten har även ritat altaruppsats, bänkinredning, läktare och orgelfasad. Dekorationsmålningar invändigt utfördes efter arkitektens skisser av Yngve Lundström från Stockholm, en målare som utförde arbeten i ett 150-tal svenska kyrkor men även skapat en hel del profana arbeten. Bland dessa dekorationsmålningar i Grants festvåning, Berns franska sal och en monumentalmålning för Svenska Handelsbanken i Karlstad. Han skapade även tapetmönster och designade bruksföremål. I tillägg till detta var han också teaterdekoratör. Vid branden 1911 hade man förutom en del av den fasta inredningen även räddat all lös inredning som bland annat triumfkrucifixet som är från 1400-talet och som hänger i bågen mot koret. Även det till altarskåpet i långhuset är från den tidigare kyrkan på platsen. Bredvid skåpet hänger en relief från senare delen av 1600-talet, som visar Kristi uppståndelse. Dopfunten av kalksten är i en stil som är typisk för Östergötland troligen tillverkad i Schenninge eller Vastena. Den skänktes till kyrkan på 1600-talet av Gerhard van Schaar till Ryssebo och samt dennes hustru Anna Prinsen Sköld. Gerhard von Schaar var en av fyra söner varav två, förutom Gerhard även Karl, fick sina vapen uppsatta i den gamla kyrkan i Ingatorp. Dessa två vapensköldar finns idag på den norra väggen i kyrkan. En tredje bror, Gustav mötte ett annat öde. Han halshögs och steglades 1652 efter att ha mördat sin far, också han med namnet Gerhard von Schaar. Mariafiguren som finns på norra väggen utförd av Eva Spångberg. Orgen byggdes av E.A. Zetterqvist i Örebro till den nya kyrkans invigning. Den byggdes sedan om 1958, men återställdes i originalskick drygt 30 år senare. I det 52 meter höga tornet hänger två klockor gjutna 1914, innehållande 869 kilometer metall från de gamla klockorna som förstördes i branden. Den tredje klockan i tornet tillkom 1949. Ingatorps kyrka blev 1997 vald till Sveriges vackraste kyrka. Tävlingen Kyrka sm anordnades av tidskriften Året Runt. Vi ska avsluta ute på kyrkogården. Här finns landets äldsta timmerbyggnad. En så kallad dendrokronologisk undersökning fastslog 2008 att furutimret i Boden fällts någon gång mellan år 1219 och 1239 vilket gör Ingatorpsboden till Sveriges äldsta profana träbyggnad följt av ett kyrkherbäre i Älvdalen från cirka 1285. Enligt lokal tradition skulle boden ha varit den första kyrkan i Ingatorp, men det är knappast troligt. På väggarna inne i boden finns bland annat spår efter en inredning med sädesbingar något som klart visar att boden från början varit tiondebod. Redan på 1200-talet hade varje socken skyldighet att uppföra en tiondebod som skulle användas till att förvara prästens naturalön, tiondet alltså en tiondel av böndernas årliga produktion. Tiondet skulle också betala kyrkans underhåll av fattigvården, och dessutom skulle biskopen ha en del.